Ja, men snart bara 4 månader kvar till valet har vi bjudit in riksdagens alla partiledare hit till morgonstudion. Idag dags för utfrågning nummer 4. Dagens huvudperson är Miljöpartiets Märta Stenevi. 46 år, bor i Malmö, har ett förflutet i förlagsbranschen och blev språkrör för Miljöpartiet 2021. I förra riksdagsvalet 2018 fick Miljöpartiet 4,4% av rösterna, vilket var en minskning jämfört med valet dessförinnan, alltså 2014, då man fick nära 6,9% av rösterna. Och tittar vi då på den senaste opinionsundersökningen från SVT Novus, så hamnar man under riksdagsspärren med ett stöd på 3,3%. Över till Pelle. Just det, och här har vi då Märta Stenevi. God morgon, välkommen hit. God morgon, tack så mycket. Du, vi ska börja med det som den här veckan ju kan sluta i, att Socialdemokraterna säger ja till ett svenskt NATO-medlemskap. Ni tycker att Sverige inte borde gå med. Varför då? Vi har ju precis som alla andra följt utvecklingen som egentligen inleddes 2014 med invasionen av Krim och nu eskalerade från 24 februari. Och vi kan ju se och konstatera, som så många andra också, att vi har ett helt nytt säkerhetspolitiskt läge som vi egentligen inte har haft, åtminstone så länge som vårt parti har funnits. Och det har ju föranlett en del förändringar i hur vi ser på samarbetena, inte minst. Vi ser ett väldigt stort behov av att vi fördjupar och förstärker våra försvarssamarbeten, och vi har ju också ställt oss bakom de ökade anslagen. Däremot så ser vi fortfarande att vi hellre hade sett Sverige stanna utanför ett medlemskap i NATO. Och det handlar ju framför allt om att vi är på väg att ta ett väldigt, väldigt stort beslut. Det går oerhört fort. Väljare och medborgare har egentligen inte haft någon möjlighet att säga sitt. Och vi har också en situation där vi går med baserat på en ögonblicksbild. Vi vet hur NATO ser ut idag, men vi ser också en ganska oroande utveckling i många av de medlemsländerna. Och vi ser... Vi skulle se att Sverige har en bättre position att välja sina försvarssamarbeten om vi inte går in i ett fullvärdigt medlemskap, utan snarare stärker upp samarbetet med NATO, men också med andra länder, bilateralt och multilateralt. Men huvudargumentet för det är ju den här försvarsgarantin och den avskräckande effekt det skulle ha, som Ukraina då inte hade tillgång till. Alltså, väger inte den tryggheten över här? Jag tror att ett av problemen i debatten just nu är att vi tappar säkerhetspolitiken och helheten i den diskussionen och fastnar i enbart att ja eller nej till NATO. Och ska vi titta på vad som verkligen behöver bygga trygghet kring Sverige, men också kring resten av Europa och våra närstående länder, så är det hur vi också kan arbeta för att bygga fred framåt. Och i det läget så tror vi att vi gör bättre att välja våra försvarssamarbeten vid varje givet tillfälle. Ett av dem är ju det fördjupade samarbete vi har med NATO. Men att vi inte låser in oss i samarbete med länder som vi menar riskerar att gå i fel riktning. Men problemet till exempel för Ukraina är att NATO-länderna, ingen vågar ju hjälpa till. Då skulle man trappa upp den konflikten om vi skulle hamna i ett läge där vi attackeras. Till exempel Finland, som vi har ett samarbete med nu, som kanske blir ett NATO-land. Mm. De skulle väl göra som NATO-länderna gör nu? Mm. Jag tycker att det är oerhört viktigt att ha en diskussion om hur vi ser på vår solidaritet. För att även om vi bygger ett försvar kring vårt eget territoriella försvar, så tycker jag att det är oerhört viktigt att Sverige har en fortsatt solidarisk syn på försvarssamarbeten och att vi också är beredda att hjälpa länder i vårt närområde när så behövs. Men det är en skillnad på att låsa in sig i ett samarbete med 30 länder där man inte vet hur utvecklingen kommer att se ut. Vi har en ganska bekymmersam demokratisk utveckling i en rad av de här länderna. Och att istället kunna välja vid varje givet tillfälle vilka länder är våra försvarssamarbetspartners. Nu har vi förstått det då. Om vi i Sverige går med, och vilket vi kanske gör, det lutar ut det. Kommer ni verka och arbeta för att vi går ur? Nej, vi har den här positionen. Det vi däremot också tycker är viktigt, för det här är en väldigt allvarlig fråga. Det är ett beslut som skulle förändra den säkerhetspolitiska linjen i Sverige efter 200 år av alliansfrihet. Men däremot så har vi också en situation att förhålla oss till, hur agerar då Sverige efter ett sånt här beslut? Och då
tycker vi att det är väldigt, väldigt viktigt att vi där kan hitta en nationell samling. Och det är också därför som vi hade önskat att det här blev en fråga in i valet, så att man fick den djupa, breda diskussion som skulle krävas för att frågan tas på det allvar som den faktiskt förtjänar också ut mot väljarna. Och att vi sen tillsammans kan stå bakom det beslut som fattas. Därför att jag tror att sen behöver vi hitta en enighet och en samling i vårt land så att vi kan fortsätta börja diskutera hur verkar vi då för fred, för frihet, för demokrati, både hos oss själva men också i vår omvärld i den situation som i så fall uppstår. Okej, vi går vidare. Jag ska prata lite om vindkraften. Ni vill ju fyrdubbla elproduktionen som kommer från vindkraft. Om man tittar på hur det såg ut förra året så stoppades 78% av projekten därför att kommunerna där vindkraftsparkerna skulle byggas sa nej. Hur ska ni nå det här målet om ingen vill ha vindkraften nära sig? Men det så tror jag att vi måste prata om energiproduktionen utifrån vad det faktiskt handlar om. Vill vi ha billig el snabbt eller vill vi ha dyr el om lång tid? För om man ska sänka hushållens och företagens elkostnader och göra det omgående, då är det bara vindkraft som kan lösa det problemet. Sen kan man säga att den stora potentialen när vi pratar om de ansökningar som ligger inne som motsvarar 4 gånger så mycket vår totala elproduktion i Sverige idag, alltså inklusive alla energislag, då är de framför allt till havs och de ligger framför allt på regeringens bord. Så där är det otroligt viktigt att regeringen får styr på tillståndsprocesserna nu och börjar säga ja till de havsbaserade vindkraften. Jag ska säga att de är ungefär dubbelt så dyra som att bygga. Och fortfarande mycket billigare än vår kärnkraft. Mm. Men som sagt, ni har ju lagt fram ett förslag som skulle ge kommunerna ganska mycket pengar då framåt för att säga ja. Går det liksom att muta folk och tycka om detta i sitt närområde? Det tror jag absolut inte. Och vindkraft ska ju ligga där den passar. Alltså där det inte stör naturvärden och där det inte stör boende. Men däremot om man i en kommun har produktion så vill vi att man också ska ha en intäkt från det under lång tid och inte bara då i form av någon typ av bygdepeng eller någon typ av överenskommelse med företaget, utan att vi som gemensamt samhälle tar ansvar för att när en kommun bygger vindkraft och då också förser landet med energiproduktion, då ska man ha pengar tillbaka från det. Och därför har vi föreslagit att man för varje befintlig terawattimme produktion som man har i kommunen får 10 miljoner kronor per år, men att man för de nya får 30 miljoner kronor per år, per terawattimme. Och det här är då tänkt att vara så länge som den produktionen pågår så att det blir en stabil intäkt för kommunen. Men de här pengarna ska göra folk att ändå gilla och ha med sin boendemiljö, för det är det som många vänder sig mot. Jag tycker att man ska aldrig lägga vindkraft där det stör boende. Det här är ju en prövning som ska göra en tillståndsprövning som ska göras vid varje givet tillfälle och den vindkraften ska placeras så att man inte får negativa effekter av den. Men om man inom kommunen har sagt ja till vindkraft, då är det också och därmed också bidrar till Sveriges och allas vår energiförsörjning, då är det också väldigt rimligt att man som kommun får en intäkt från det. Idag har man egentligen ingen intäkt alls från den energiproduktion som man säger ja till och det vore väldigt rimligt att man har det. Det vill många andra partier också, ska vi säga då, bara för sakens skull. Man skulle kunna få skjuts på elförsörjningen genom att, ja, men, som Miljöpartiet i Finland, omvärdera kärnkraftsfrågan. Där är man ju för den nu. Kan ni tänka att göra det? Så här, vi kan debattera kärnkraft och har gjort det väldigt länge. Och hela, men inte i stånd att... Hela energidiskussionen har präglats av kärnkraft. Men man kan också konstatera då att kärnkraften ger väldigt dyr el och den ger el väldigt, väldigt långt bort i tiden. Så att vill vi sänka elkostnaderna, vilket jag tror att de flesta är väldigt angelägna om, då är det vindkraften som krävs för att det ska gå fort och bli billigt. Och då är kärnkraften ett väldigt dåligt alternativ därför att det enda man gör, och jag tycker att det här är lite anmärkningsvärt måste jag säga, när vi hör både moderater, kristdemokrater och sverigedemokrater och nu även liberaler, men faktiskt lite grann ljuga för väljarna. Därför att om man säger att vi ska behöva sänka energipriserna och sen peka på kärnkraft, då är man inne i ett lurendrejeri. För kärnkraften blir dyr energi och det tar väldigt lång tid att bygga ut. Så vill vi ha billiga energipriser snart, då måste vi bygga ut vindkraft. Vi ska prata lite grann om integration också, om möjligheten att fullt ut ta del av det svenska samhället och riskerna om man inte gör det, om man inte klarar av att göra det. I en artikel i DN för ett tag sedan så berättade du att du har träffat en 6-barnsmamma i Linköping som har svårt med språket och har varit hemma med barnen väldigt mycket och sådär. Och i den här artikeln lyfter du tankar om familjeplanering. Vad menar du då? Jag menar så här att för
om vi ska ha en äkta jämställdhet i Sverige så är det oerhört viktigt att varje kvinna har både tillgång till den information som krävs och till de verktyg som krävs för att själv styra över hur många barn vill man ha och hur vill man styra sin familjeplanering. När man pratar med de andra partierna, framförallt på högersidan, så är ju ofta svaret att då ska vi dra in bidrag för de barn som redan har fötts. Här ska vi göra familjerna fattigare i förhoppningen om att föräldrar avskräcks från stora familjer. Det enda det bidrar till är att vi förstärker den ganska brutala barnfattigdom som vi har i Sverige idag. Det är ett fruktansvärt dåligt beslut. Men däremot att vi alltid säkerställer att varje kvinna och flicka i Sverige har tillgång till den kunskap som krävs för att man har kontroll över sin egen kropp, över sin egen reproduktion. Att man kan, att vi både har den informationen i skolan men också riktat mot de som inte har gått i skolan i Sverige. Men vad du säger, invandrarfamiljer bör bli mindre? Nej, jag säger att varje kvinna i Sverige ska kunna försörja sig själv, ska kunna välja om man vill lämna ett destruktivt äktenskap, ska kunna veta att man har möjlighet att försörja sig själv och sina barn och att man därmed ska ha tillgång till all den information och den kunskap som krävs för att kunna fatta de besluten. För vi ska inte glömma att för 100 år sedan, när vi skulle lyfta det här landet ur vår dåvarande fattigdom, så han var en oerhört central del av det. Det var att ge kvinnor makt över sin ekonomi och sin kropp. Och det måste gälla även idag. När vi har familjer där inte kvinnor kommer i arbete, där man inte får tillgång till språket, där man hela tiden möts av alla dessa stängda dörrar som det svenska samhället just nu möter invandrare med, ja, men då måste vi också se till att börja öppna de dörrarna på allvar. Men den här politiken som pratades med 100 år tillbaka, som vi då ska plocka upp igen. Du möter den här kvinnan som har 6 barn och säger då att, lyfter du tankar om familjeplanering? Det handlar om att familjen bör bli mindre. Nej, det gör det inte. Det handlar om att hon ska ha möjlighet att komma ut på arbetsmarknaden. När jag möter de kvinnor som jag möter, både i Skäggetorp men också på Nydala eller när jag är i Rosengård eller när jag är i Rinkeby eller andra delar av landet, så möter jag mammor, kvinnor, som inte vill någonting annat än att försörja sina barn och komma ut på arbetsmarknaden. De möter också väldigt, väldigt många hinder för att ta sig dit. Och det jag säger det är att jag vill att varje kvinna i det här landet ska ha den möjligheten att komma in på arbetsmarknaden, kunna försörja sig och därmed också ha den friheten som det innebär att ha en egen ekonomi. Ja, men återigen då, du möter de här kvinnor som har 6 barn som har svårt att lära sig språket och säger att vi måste tänka på. Du menar att det hade varit lättare för att man hade färre barn? Jag menar så här att om man från början får tillgång till språket, om man har möjlighet att kliva in på arbetsmarknaden, då har man också helt andra möjligheter sen att kunna försörja sina barn och därmed också ha den friheten det innebär. För det vi såg nu i söndags när det kom ett förslag om pensioner till exempel, det är hur moderater och liberaler och sverigedemokrater pratar om arbetslinje och överhuvudtaget inte tar in i den beräkningen att kvinnor som har byggt det här landet och som har arbetat och slitit under hela sina liv, men till oerhört låga löner, de sitter nu med för låga pensioner. Om vi inte bryter den utvecklingen som vi har nu i stora grupper, där man har svårt att ta sig in på arbetsmarknaden, där de jobb man får är väldigt lågavlönade, då kommer vi att bygga in en ny generation fattigpensionärer. Så att börja tillbaka till jämställdhetens basics, det vill säga egen inkomst, kontroll av sin familjeplanering, men då har vi också helt andra möjligheter att inte bygga in sådana problem i framtiden. Om vi ska försöka runda av då, vi kan kolla på den här Novusmätningen som kom förra veckan. Miljöpartiet skulle få 3,3% om det vore val idag. Det är inte så hög siffra. Det var ett misstag att lämna regeringen i höstas. Nej, att vi lämnade regeringen hade överhuvudtaget ingenting med partitaktik att göra, utan det handlar om att vi tror att det faktiskt spelar roll vilken politik man styr på. Men ni och i det läget så hade precis den budget som vi hade förhandlat fram som regering hade fällts av Centerpartiet och tillsammans med de andra borgerliga partierna. Och istället var det ett sverigedemokratiskt framförhandlad budget som gick igenom. Och i det läget så menar vi att det är inte vår uppgift att administrera Jimmy Åkessons förhandlingsresultat, utan vår uppgift i politiken är att förhandla fram vår egen politik så mycket vi kan. Ni hoppades då att bli ett oppositionsparti och få en stark grön röst och så. Ni har inte blivit så mycket starkare. Kan bara förklara här. Nu var det ju precis tvärtom jag sa, eller hur? Det här handlade ju inte om partitaktik, utan det handlar om att vi tycker att politiken är viktig. Ja, men ni hade väl också förhoppning att bli en stark grön oppositionsröst. Men vad tänker ni kort då, efter valet? Hur ser ni helst en regering? Vi har ju sagt länge att vi ser att det finns 4 partier i riksdagen som delar väldigt mycket av
det vi vill se framåt. Ett starkt klimatarbete, en starkt välfärd och en ökad jämlikhet. Och att vi skulle vilja se en förhandling mellan de fyra partierna, det vill säga mellan oss och Socialdemokraterna men också med Centern och Vänstern. Det finns en lång rad frågor där vi också tycker väldigt olika. Men någonstans så behöver man börja med att sätta sig runt ett bord och se vad kan vi komma överens om. För när vi tittar på den andra sidan så kan jag säga att det jag absolut inte vill se efter valet, det är ju en Ulf Kristersson-regering som Jimmie Åkesson kör från antingen baksätet eller framsätet. Det är också ett regeringsalternativ som framställer sig som väldigt sampratade, men som ju de facto egentligen mest är överens om rättsväsende och försvar. Så att det blir intressant att se hur de ska sy ihop det. Kommer ni kräva en regeringsplats? Vi kommer att söka maximalt inflytande för vår politik, och det kommer vi göra i varje läge. Men hur det faller ut efter valet, det kommer vi återkomma till då. Vi måste avsluta med tre väldigt, väldigt korta frågor här. Ett, vad tycker du är ett rimligt bensinpris? Jag tycker att det rimligaste är att vi ställer om från bensin helt och hållet. Därför att just nu, för varje dag som går, som regeringen inte sätter stopp för importen av olja, gas och kol från Ryssland, så fortsätter vi skicka pengar rakt in i Putins krigskassa. Och om vi inte bryter oljeberoendet så kommer det innebära att vi istället får gå med mössan i hand till Qatar, till Saudiarabien och säga snälla kan vi köpa lite mer olja av er istället. Så det enda rimliga bensinpriset är att man inte behöver bensinen alls. Vad stör du mest på? Människor som inte kan köra rätt i rondeller eller personer som kommer sent till möten och ändå börjar med att avbryta alla och störa? Jag kan säga att när jag cyklar så kan jag bli oerhört frustrerad över bilister som inte kan köra i rondeller, ja. Och sista av, vilken annan partiledare skulle helst gå ut och ta en öl med? Ja, förutom att jag självklart alltid gärna tar en öl med Per Bolund, så tycker jag det är väldigt trevligt när jag får en chans att hänga med Magdalena Andersson eftersom hon är en oerhört rolig person. Ja, många som vill dricka öl med henne har vi förstått här i morgonstudion. Tack så mycket Märta Stenevi för att komma hit. Tack. Filip. Ja, och på plats i vår studio nu har vi vår inrikespolitiska kommentator Elisabeth Marmorstein som lyssnade på intervjun med Märta Stenevi. God morgon. God morgon, god morgon. Vad tycker du stack ut? Ja, men det var flera saker som var intressanta, men jag lyssnade noga när Märta Stenevi fick frågor om familjeplanering som hon har gläntat på dörren för tidigare med motiveringen att öka kvinnors självständighet och förbättra integrationen. Men det här är ju en känslig fråga för Miljöpartiet, så det blev inte jättetydligt här mer än att Märta Stenevi menar att det här behöver utgå från kvinnorna själva och det samhället kan göra är att öka informationsinsatserna. Men frågan är väl om det här kommer bli mer konkret framöver och framförallt om något annat parti plockar upp den här tråden. Liberalerna har redan gjort det, Socialdemokraterna i Göteborg har gjort det och föreslagit samhällsinsatser för familjeplanering i utsatta områden. Och jag skulle inte ramla av stolen om det här blev en av de stenar som Magdalena Andersson vill vända på för att minska segregationen. Men vi får väl se vad det här tar vägen. Varför tror du det är viktigt för Miljöpartiet och Märta Stenevi att lyfta den här frågan? Ja, men som hon sa här, det handlar om möjligheter för kvinnor, alltså jämställdhet, möjligheter för kvinnor att lära sig svenska och få ett arbete. Men just den kopplingen, det här mindre familjer kontra det, den ville hon ju inte riktigt göra. Nej. NATO-frågan hörde vi också tala om. Den lär ju vara avklarad till valet som det ser ut nu då. Men hur viktigt tror du att det här NATO-motståndet är för Miljöpartiets väljare som det ser ut idag? Jag tror att NATO-motståndet är viktigare för de partiaktiva än för väljarna som ju värderar andra frågor betydligt högre. Sen så är det ju också så att tittar man på mätningarna så är motståndet mot NATO något större bland Vänsterpartiets väljare än bland Miljöpartiet. Så vi kan också notera att språkrören inte argumenterar riktigt lika hårt mot NATO som Nooshi Dadgostar gör. Och det här handlar väl om att man ser att man inte har jättemycket att vinna på det, men också en förhoppning om att kunna eventuellt locka socialdemokrater som är skeptiska mot NATO men inte benhårt emot. Så jag kommer in till valet om en stund. Men om Sverige nu skulle gå med, mycket talar ju tyder ju på det i alla fall. Tror du att MP kommer att kräva att Sverige då lämnar NATO? Nej, det hörde vi här att de inte kommer göra. Ja. Alltså, då pratar ju Märta Stenevi istället om en slags nationell samling om vi ansöker om att gå med där Miljöpartiet fortsatt kommer driva på för fred och nedrustning inom ramen för medlemskapet men också då betona andra delar av utrikes- och säkerhetspolitiken. Vi hörde frågor om energi,
vindkraft. Om vi tittar på kärnkraften då, kan man rösta på MP om man vill se ändå kärnkraft som en fortsatt del av energimixen? Miljöpartiet är inte partiet för de väljare som vill se mer kärnkraft. Miljöpartiet vill som bekant ersätta kärnkraften med förnybar energi. Alltså det här partiet grundades på sitt kärnkraftsmotstånd och inför valet 2014. Ja, då gick man till val på att flera reaktorer skulle läggas ner och man fick också en överenskommelse med Socialdemokraterna om åtgärder för att det skulle bli så. Så även om man idag står bakom energiöverenskommelsen som bland annat innebär att man kan ersätta gamla reaktorer med nya, så är ju deras målbild väldigt tydlig. Men man kan notera att hon argumenterar mot kärnkraft mer för att det är dyrt, inte för att det finns säkerhetsrisker. Vi måste komma in på opinionsläget som ju pekar mot valet och regeringsfrågan. Motvind där, 3,3%. Hur har MP för möjligheter att växa och klara sig över riksdagsspärren? De får hoppas på att miljö och klimat blir viktigare för väljarna igen. Den ligger nu idag på sjunde plats på den här väljarnas priolista. Miljöpartiet är fortsatt det parti som flest väljare tycker har bäst politik på miljö- och klimatområdet. Så att skulle den frågan bli viktig i valrörelsen, ja, då kan det gynna Miljöpartiet. Sen är det också så att Greta-generationen ska rösta för första gången och det ska inte uteslutas att Miljöpartiet lyckas få dem att omvandla sitt klimatengagemang i ett partipolitiskt ställningstagande, även om det har sett väldigt, väldigt trögt ut så här långt. Kort vid eventuell rödgrön valvinst, tror du MP då är en del av den nya regeringen? Ja, det återstår att se, vill jag säga. Men jag tror ju inte att Socialdemokraterna helst av allt vill det. Alltså Socialdemokraterna trivs väldigt bra utan Miljöpartiet i regeringen. Och om Socialdemokraterna får välja så tror jag att de hellre tar in Centerpartiet i den regeringen. Och frågan är ju då vad Miljöpartiet har att sätta emot. De har ju tonat ner det här kravet om att rösta rött till alla regeringar som de inte själva ingår i. Men de kommer ju inte ge bort sitt stöd gratis eller utan motkrav som de gjorde i november när de släppte fram Magdalena Andersson. Nej, senast. Det blir något annat då.